Mitt namn är Louise Rostal och jag har varit VD för Anders sedan tre år tillbaka. Min bakgrund är som aktiv styrelsemedlem och strategisk rådgivare till olika teknik och mjukvarubolag. I Anders har jag också ett fantastiskt team. Vi har bland annat vår CTO, professor Jan Karlsson, som har jobbat med mätningar under många, många år, bland annat på RISE. Han har också varit ordförande för den Europeiska styrkommittén för IMC och är adjungerad professor på Chalmers tekniska högskola. Vi har också Lars Granbom som var före detta VD och nu jobbar med försäljning och har kontakten med våra internationella återförsäljare. Madeleine Kiliger Kildal jobbar väldigt mycket med utveckling av våra produkter och hon har en doktorsexamen från Chalmers. Sen har vi Joakim Lundberg som är ansvarig för sälj och marknadsföring. Vi har Veronica Hård som är vår CFO. Vår styrelseordförande är Anders Lyrheden och han har bland annat erfarenhet som CFO från både noterade och onoterade bolag. Representant för ägarfamiljen är Cecil Killinger. Sen har vi också Daniel Åman som har jobbat med R&D och försäljning mot bilindustrin i många år. Och i styrelsen sitter också Jan Karlsson. Problemet som vi försöker lösa, det är att många konsumenter idag som köper nya bilar är upprörda över uppkopplingen. Det är faktiskt så många som ungefär 50% som är villiga att byta bilmärke för att få förbättrad uppkoppling. Detta beror bland annat på att det är väldigt svårt att validera uppkopplingen och antennerna i bilarna. Man har inte tillräckligt med data för att fatta beslut. Det man till exempel kan göra med Randers lösning, är att man kan jämföra i olika antenner eller placering av dessa. Man kan validera sina simuleringar och man kan säkerställa att uppkopplingen man har i bilen och kvaliteten på uppkopplingen är tillräcklig. Så vår lösning är att vi har tagit fram ett system som består av hårdvara och mjukvara. Vårt fokus har hela tiden varit bäst prestanda i förhållande till pris. Det är en kostnadseffektiv lösning som kan placeras i både mindre och större testhallar, vilket minimerar investeringsbehovet. Vår mjukvara kontrollerar hela mätprocessen. Den styr vridbordet och mätinstrument i testhallen och guider användaren genom hela mätprocessen. Systemet har blivit validerat under många år i olika vinova projekt tillsammans med potentiella kunder och det är enkelt att använda och resultaten presenteras i enkelt tabeller och grafer direkt. Så jämfört med hur man testar idag så är här ett exempel på fordonstestning och eh, om man tittar på produktutvecklingen av bilar så är det ofta i slutet av produktutvecklingen när man har en färdig bil som går att köra. Det är då man börjar testa. Man gör förberedande tester inför certifiering och man eh, testar bilarna på vägar. Och det här är väldigt sent skedde så hittar man några fel så är de väldigt svåra och kostsamma att åtgärda. Med vår lösning så kan man investera i ett system som man kan ha hos sig nära utvecklingen och man kan mäta löpande så ofta som man vill och när behovet uppstår. Jämfört då med de här mer konventionella testmetoderna så har vi hög noggrannhet och repeterbarhet. Vi kan mäta både antenndiagram, modem, kommunikationssystem, uppkoppling och vi kan göra det direkt i fjärrfältet utan någon efterprocessering och systemet är väldigt enkelt att använda och kostnadseffektivt. Tittar man på det som systemet fokuserar på att mäta så är det det som kallas för random line of sight och det är när man har kommunikation direkt från till exempel en basstation som når bilen i en slumpmässig vinkel. Den kan träffa bilen i 360 grader. Som man ser på den här bilden så i närheten av basstationen eller sändaren så är kommunikationen väldigt koncentrerad. Det är en eh, koncentrerad våg, men ju längre ifrån sändaren den här vågen kommer desto planare blir den. Detta kallas då för fjärrfält och eh, med vår lösning så kan vi testa i fjärrfältet på bara någon meters avstånd. Så vårt system består av en reflektor i kolfiber och framför den sitter en bom med antenner och de här antennerna skickar signaler till reflektorn som då omvandlar den här signalen eller vågen till en plan våg. Det är en mycket enkel lösning på ett komplext problem. Så det här vi såg innan var vårt stora system, Beamforce 42, som typiskt används för fordonstestning och det görs på de dedikerade frekvensbanden som fordon kommunicerar på, 700 MHz upp till 6 GHz. Det går också att uppgradera till högre frekvensband och vi har redan en mindre produkt som är på millimeterboksfrekvensband, runt 27 till 29 GHz. Det här systemet heter Beamforce 8 och används främst till att mäta mindre enheter såsom mindre basstationer. Vi har också vår egenutvecklade mjukvara BeamLab. Med den så får användaren guidning genom hela mätprocessen och får resultaten i enkla grafer och tabeller. Vår mjukvara styr hela mätprocessen. Den har färdiga gränssnitt mot en rad olika standardinstrument och vridbord på marknaden. Och det här är någonting som kunderna ofta redan har, annars så har våra återförsäljare möjlighet att sälja detta till kunderna så att de får en nyckelfärdig lösning. Som jag nämnde tidigare så har vårt fokus alltid varit bäst prestanda i förhållande till pris. Och därmed har vi fått fram ett system som är mycket enkelt att använda men också kräver en relativt liten investering. Samtidigt så presterar det väldigt noggranna mätresultat i linje med mycket avancerade akkrediterade testlabb. Lite kring vår historia. Bolaget startades av professor Per Simon Kildal vid Chalmers tekniska högskola. Han startade även vårt systerbolag Gapwaves Blue och Bluetest. 2016 när han startade Rando så hade han redan ansökt om patent runt om i världen. Vi levererade vår första prototyp 2018 och den har validerat sin en rad olika Vinnova-projekt, bland annat tillsammans med Volvo Cars. 2019 och 2020 signerade vi distributionsavtal med våra återförsäljare Toyo Corporation, Dymstec och Franconia. Och tillsammans så täcker de här in marknader som Japan, Kina, Korea, Europa och USA. 2022 sålde vi vårt första system till Japan och sedan dess har vi också haft ett nytt Vinnova-projekt tillsammans med bland annat Volvo Cars. Och under förra året så sålde vi ytterligare ett system i Europa och vi noterades även på Nasdaq First North Growth Market. Tittar man vidare på vår försäljning och specifikt vår pipeline så har vi i dagsläget en pipeline på 100 miljoner kronor och den har växt med ungefär 50 procent sedan årsskiftet. Tittar man på de olika faserna i pipelinen så har vi ungefär 7 miljoner i värde på kunder som redan har valt oss som teknisk lösning och nu ansöker om intern budget. Vi har ytterligare värden på ungefär 18 miljoner för kunder där vi gjort lyckade demonstrationer och skickat offerter. Sen har vi dialoger och tekniska diskussioner med kunder där vi skickat indikativa offerter med värden på ungefär 75 miljoner kronor. Pipelinen är uppdelad jämnt över tre olika segment. Det är bilindustrin, tillverkare av uppkopplade enheter och elektronik samt testlabb och forskning. Uppbyggnaden av den här pipelinen är resultatet av mycket intensivt säljarbete och marknadsföring. Under det senaste året så har vi gått till att bli en erkänd aktör i vår nisch och det har vi gjort genom att publicera en rad olika application notes, artiklar, deltaga i seminarier och mässor. Tittar vi på marknaden som vi verkar på så är våra främsta kunder inom bilindustrin på något sätt. Och bilindustrin har faktiskt återhämtat sig sedan covid och både Kina och Indien var under 2023 tillbaka på samma produktionsnivå som 2019. Tittar man på våra huvudmarknader så växer alla dem kraftigt. Mer specifikt om man tittar på testning av fordon så kan vi se att det är en ganska hög tillväxt fram till 2029, runt 7 8 och det drivs av lansering av nya uppkopplade funktioner och vår nisch som är OTA-testning växer till och med ännu snabbare och förväntas växa med en kiker på ungefär 10 Tittar man på mängden uppkopplade fordon så förväntas ungefär 95 av alla fordon sålda globalt år 2030 vara uppkopplade. Så vi ser väldigt stor potential framåt och hoppas att ni vill vara med oss på vår resa. Tack så mycket!